idag ska vi titta på en plats i Karlstad som har en ganska lång historia vad gäller det här med idrott och röra på sig. Vart exakt är vi? Just nu är vi på Karlstad Racket Center som är en del av Tingvalla Sportcenter. Och det är mycket olika lokaler här. Ja, det har ju utvecklats nu de fem senaste åren till ett av Karlstads större idrottsområden med Tingvallahallarna, Karlstad Racket Center, Karlstad Curling Arena, Karlstad Skate och BMX-hall och Tingvalla Isstadion. Vad betyder det för en stad som Karlstad att ha en sån här plätt? Ja, det betyder ju mycket naturligtvis, men här kan man ju samordna vissa saker med personal, resurser och nu senaste exemplet här att vi binder ihop alla de här hallarna med en funktionell parkering. Och det är det man håller på med just nu, de håller på att härja här ute ser jag. Ja, precis. Vi håller ju på och färdigställer kan man säga området här med en parkering som binder ihop som sagt var hela området med logistiken med bussar, bilar, parkeringar och så vidare. Det fanns en stor asfaltsyta som inte var särskilt funktionell kan man säga. Vad finns det mer för tankar kring framtiden om man ser till området? Ja, idag har vi ju under en ganska intensiv femårsperiod har vi expanderat hela området här och satsat nästan 200 miljoner. Och idag finns det inga mer planerade byggområden eller beslutade områden för att expandera området mer. Men det finns ju många tankar på hur man eventuellt skulle kunna utveckla området mer. Det finns ju många olika arbetsgrupper som jobbar med olika förslag på att kunna utveckla de olika enskilda verksamheterna. Men sen tittar man ju på även nya områden, men det är olika arbetsgrupper som jobbar med det, så att det är inget bestämt i dagsläget, men att kunna fortsätta och förstärka och Tingvalla Sportcenter som ett ännu större sportområde är en positiv tanke som vi jobbar med. Här inne har vi olika racketsporter. Vi har tennis, vi har squash, vi har badminton och pingis. Även bowls har vi här inne som har SM nu om ett par veckor. Så det händer lite grann, lite smått och gott här inne hela tiden. Vi försöker utvecklas hela tiden och det tycker jag vi gör väldigt bra. Vi har bra tryck på hallen. Mm. Och det verkar vara ett bra tryck även på området i sig. Ja, vid de här hallarna här, vi har ju ett bra samarbete så att vi försöker att stötta och hjälpa varandra också. Vi gör olika aktiviteter tillsammans, det är ju olika möjligheter för just skolungdomarna till att pröva på. Vi har ett projekt som heter Bästa åttan som är då med curling och squash, för det är ju lite udda sporter så för att få dem till att testa på. Så det är ju ett samarbete bland annat då. Sen är ju möjligheternas kväll som Karlstad kommun då har arrangerat. Alla ungdomarna får gå runt och testa på alla sporterna som är. Och just det där med att testa på, det kan jag tänka mig, det är en väldigt viktig del innan man liksom fastnar för någonting. Ja, men så är det ju. Karlstad är ju en väldigt bra idrottsstad så att det gäller ju liksom att locka hit folk och tycka liksom att det här är kul och det här är lite speciellt och så hos just oss då. Så det gäller ju liksom att vara framme hela tiden, det är ju det. Mm. Då har vi bett oss in i curlingdelen här och här var det full aktivitet idag. Ja, det är lunchcurling varje tisdag. Det är väl mest då pensionärer eller lediga som kommer hit och spelar i en och en halv timme och sen äter man lunch ihop. Hur är det med curlingintresset här i Karlstad? Det är stort, det börjar bli mer och mer och vi märker ju särskilt på bokning av instruktioner och företagsaktiviteter att det ökar. Vi har fått flera träningsmedlemmar som vi kallar dem, att de alltså tävlar i elitserien på dam- eller herrsidan och flyttat hit för att läsa på universitetet eller är medlemmar här, träningsmedlemmar och kommer hit och kanske tränar en vecka eller tränar innan de ska åka till en större tävling. Vad har ni för tankar kring det här området, det här med samarbeten och så vidare? Det har vi ju stora tankar ihop med de andra hallarna. Vi trivs med dem och vi umgås och vi försöker samarbeta så mycket vi kan. Försöker meddela varandra när vi har stora evenemang så att det inte krockar. Och sen det här med att man kan liksom slussa över till varandra lite grann. Ja, det händer också. Särskilt då en del företagsaktiviteter eller
det kommer gäng som vill göra någon typ av mästerskap, och då kanske de spelar lite squash eller spelar innebandy och så spelar de curling och så räknar de ihop poängen. Vad skulle du vilja säga är charmen med curling? Det är taktiken. För du spelar nästan som schack. Och det är mycket taktik. Det är nog den charmigaste. Och sen vet jag också att det kommer att hända stora grejer här under 2012. Ja, då ska vi vara arrangörer för Europamästerskapen. Så i den här hallen kommer B-gruppen, 26 lag, att spela och göra upp om en herrplats och en damplats för att tas upp i A-gruppen. A-gruppen kommer att spelas i Löbers Lila Arena.